Okej, okay, Christopher, ska vi fortsätta? Det är uppgift 15. Kan du läsa frågan? Vilka beräkningar visar pilarna? Vad skulle man tänka då? Man skulle tänka 15 minus någonting blir 9 på A. Ska man tänka så? Okej. Femton minus sex då. Jättebra. Okej, det. Vad börjar man då? Börjar man med 0 eller 2? 2. 2, okej. Varför det? Eftersom att Ingenting plus 2 är 2 ändå, eller hur? Ja, och sen plus? Nej. gånger 3. Aha, Det tänkte du stod så? där i boken. Okej, tänkte du så? Ja, det kan hända också att du, ja, precis. Ja, det är bra. Lika med. Sex. Kan man göra som addition då? Hur ska man skriva om det är addition? Två plus två plus två. Bra. Lika med sex. Det blir bra. Okej. Okay. Ska vi...